var en gång i tiden när vi stod med en ballong i handen i vårt avlånga land. Och plötsligt kände han tvångat efter 12 år att sätta igång sitt liv. Alltså hitta någonting jag brinner för som kan leda till framgång. Han skrev sin första sång och det var inte hans sista gång. Han kämpade som fan. Folk sa du har något talang. Detta är i vad ska göra den. Meningen har han fått höra men vet ni vart? Bakom varje person som gör något bra finns hatare. Som du får hata det är inte negativt. Nej det är snarare bra bara yeah. De är inte bra, de är skitpratare. Men det faktum att du har det med en bra sak för du vet att du har lyckats med det du gör. Big up till dig, du är mer än helt okej. Fortsätt bara ge det som du tycker är kul. Det är vad vi gör och det borde jag också du. Jag har redan gjort en låt om hate. Har träffat en matare men det var ju fan ej. En som fick någon att säga ej. Snarare oh nej. Och detta ämne tycker jag är så pass viktigt att jag vill att det ska nå ut till folket på riktigt. Så varför inskriva någon som kan bli elitigt? Själv HF och Tobias Andersson är shitty. Det var inte så självklart. Men Wheat var lite för rap rakt in i hans heart. Han fick en massa hat, folk trodde inte han kunde göra framsteg. Men Wheat lyssnade inte på dem, han skapade egna fotsteg. Så vad folken säger till dig, skit i det. Gör vad du tycker är kul istället till som får dig le. Låt inte deras idé som är att se till att dina drömmar blir krossade ske. Jag önskar en värld utan haters fans, jag menar. Vad är det här för trams? För fan vad dålig du är. Men hörru, ge han en chans. Grems aning för att hans låt ska bli briljans. Och killen försöker bara hitta sin balans. Det är som en dans. Även om hans leverans inte är elegant så blir det bättre i sfär. Han övar och lär. Och så här får inte hans karriär nå framsteg. Ni skapar bara besvär genom att skriva allt sådär. Fuck you, jag är lack nu. Jag levererar låtar så säg tack du. Är otacksam, lägg ner för fan. Om ni ska kommentera så kritisera istället för att skriva och gräv ner det i lera. Orkar in mera, du vill veta vad du proppar i. Well du bäst på är att irritera. Det är något jag kan garantera. Det kan ses som att alla låten kommer på en fredag. Vi vet, men ta den energin nu. Lägg på det och lägg den på typ göra en pangol smet. Till unga, din elka stummet. Så dumma önskar i tunga sluta funka. Önskar antingen det kommer hatplog. Ja, typ en grävskopa. Eller att ni bara kunde mogna. Kostar ni typ en på en miljon. Fuck att min önskan blir sann så är det något jag tror. Nah, det var inte så självklart. Men en wit var en liten flug rap rakt in i hans heart. Han fick en massa hat, folk trodde inte han kunde göra framsteg. Men witnessen inte på dem, han skapade egna fotsteg. Så vad folken säger till dig, skit i det. Gör vad du tycker är kul istället det som får dig le. Låt inte deras idé som är att se till att dina drömmar blir krossade ske. Okej, nog med hat mot hat, det har blivit för mycket tjat. Ja! Allt kan bli uttjatat att vem gillar att spela dart i mer än en kvart. Jag! Jaha, vad bra för alldeles kan få lägga ett betyg på sin AB, ja. Skit i skit från skitpratare, det är omöjligt att undvika det. Så stå kvar och le så ska du få se att du hade rätt och alla andra fel. Gör det så får ditt hjärta helt och låt inte någon någonsin se till att dina drömmar förblir bortglömda för att de drog dig ner. Hotare, detta var som ett brev till er. Dear haters, yeah. Detta är mitt låtavslut så låt oss göra det med kryft. Om du inte gillar detta hatande gå bara ut. Jag kastar inte grus som sten i ett glashus. Bara för att så är rampljus i knappt en minut. Kör aldrig mot rött vid ett trafikljus. Hoppas jag nu får till att inse att det är dumt att hata. Helt onödigt ska sluta tjata. Det blev rörigt. Men kom ihåg, jag bara det som gör dig glad. Och fuck alla motherfucking motherfuckers som fucking checkar på din fucking blad.